Imorgon är det dags för Frankrikes världsstjärna Maxime Vacher-Lagrave. Jag vet inte om mitt uttal var perfekt. Vad säger du? Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Du sa innan här i intervjun att man skulle säga MVL för att vara säker. Var det korrekt eller brukar ni göra det? Ja, vi brukar säga MVL. Eller som även Coach Noy sa ju, the French guy with three names. The French guy with three names. Okej. Okay. I alla fall, hur tänker du kring honom? Ja, vi har ju spelat två partier det senaste halvåret mot varandra. Bägge har slutat remi, ett med vitt, ett med svart. Han har en väldigt utkristalliserad spelstil i jämförelse med flera andra i världseliten. Det är ju att han spelar otroligt skarpt med bägge färger, alltid de hårdaste öppningsvarianterna. Och räknar kanske bäst i världen. Men positionellt sett så är han ju inte så skräckinjagande. Kommer man in i rätt typ av spel så är han inte alls omöjlig att slå, tror jag. Så en nyckel för dig är alltså att få till rätt spel? Ja, precis. När jag var spelade svart mot honom i lag-EM i Reykjavik nu för i november så spelade vi en lugn variant av spanskt. Där det egentligen var jag som kanske stod lite bättre hela vägen även om det blev remi. Så jag tror det handlar, ja, just mot honom så är det extra viktigt att få den här liksom, rätt typ av spel, att styra det mot det jag vill ha, undvika de här liksom, skarpaste grejerna där han accelererar. Så det är det som du och Jevgenij kommer att fokusera på, att hitta den varianten som styr in spelet i den mittspelstrukturen? Ja, exakt. Vi kommer att försöka hitta någonting som passar väl. Får vi ju se det, hur det går. Lycka till. Tack.